Och då har vi kommit fram till vår nästa presentation som Jonas ska göra. Och kan man vara mer hetero än kungen? Är frågan som han ställer sig, och jag ser fram emot att få höra svaret, Jonas. Så varsågod. Tack. Ja, Jonas Lindvall heter jag. Som sagt, intendent på Livrustkammaren. Och jag tänkte prata lite just om den här frågan. Kan man vara mer hetero än kungen? Och nu är det någon som har fuskat här och redan lagt ett svar. Svaret är nej. Men jag tänkte, det ska vi ta reda på om det verkligen är så. Men det är bra. Så jag tar bort den här nu och så återkommer vi till nej-lappen lite längre fram. Men som sagt, Livrustkammaren kommer jag ifrån, och innan jag drar igång med just den här frågan så tänkte jag också berätta lite om själva Livrustkammaren för er som inte känner till det. Livrustkammaren idag, vi skryter och säger att vi är Sveriges äldsta museum. Vi räknar våra aner från 1626. Ursprunget för alltihopa, det är Gustav Vasas Livrustkammare, alltså Gustav Vasas vapenförråd uppe på det gamla slottet Tre Kronor. Där förvarades kungens praktrustningar och vapen. Livrustkammaren betyder just det, kungens personliga vapenförråd. Men på 1600-talet så ändras karaktären på det där. Man börjar peta in lite andra prylar än just rustningar och vapen. Och sen börjar man också bjuda in folk att komma och kolla på de grejerna. Och så ska bli lyckliga av upplevelsen och sen gå därifrån. Och det låter ju väldigt mycket som ett museum, eller hur? Så därför skryter vi och säger att vi är Sveriges äldsta museum. Sen har man över tid fyllt på den här samlingen med mängder av olika typer av material. Kommer man till Livrustkammaren idag så hittar man inte bara rustningar och vapen där, utan det finns alla möjliga konstiga prylar. Det som är speciellt dock, det som skiljer Livrustkammaren från nästan alla andra museer i Sverige, det är att på Livrustkammaren finns ingenting som är hittat. Alltså, vad jag menar är att det ligger ingen aktiv forskning bakom insamlandet av föremålen. Utan det som finns i Livrustkammarsamlingen, det är sånt som kungarna själva eller kretsen absolut närmast kungarna har valt att placera i rustkammarsamlingen. Och det här förstår ju ni intelligenta människor vad det innebär, eller hur? Jag tror att vi brukar i vår marknadsföring presentera Livrustkammaren som att vi presenterar 500 år av Sveriges kungliga historia. Det gör vi ju naturligtvis på ett sätt, men det är ju kungarna själva som har valt ut den här historien i mångt och mycket. Och det tycker jag, det bör man tänka på när man glider runt där åtminstone. Det gör inte samlingen mindre intressant, snarare tvärtom. Och det är den jag tänkte vi ska ta lite utgångspunkt här i. Nu tror jag ni vet Livrustkammaren, bra. Jag ska nämna igen att imorgon så är det släppmingel där för Thomas bilder. Och ni är alla som är här är väl antagligen hjärtligt välkomna. Japp, så, då har jag sagt det. Och jag tänkte nu ge mig kast med den här frågan, kan vara mer heter än kungen. Men det är något kissnödig under titeln Kungamaktens uttryck i förhållande till heteronormen. Och jag tänkte vi ska börja med det här faktiskt. Gör lite som Thomas gjorde. Titta på en bild. Och sen säga, vad ser vi på den här bilden? Vad är det bilden föreställer? En familj. En familj, säger du. Varför säger du familj? Det är en grupp människor. Det är en mamma och en pappa och två barn. Två barn. Håller alla med om att vi ser en familj på bilden? Ja, jag tror nästan alla gör det. Men det skulle kunna vara någonting annat också. Det kan vara en familj, men det skulle kunna vara syskon med varsitt barn. Inte mamma och pappa. Det skulle kunna vara två dagisfröknar som går ut och går med någon annans barn och sådär. Men det jag tänkte är det här, det är det vi ska utgå ifrån. För det är det här som vi brukar kalla för heteronormen. Det här fluffet som vi alla lever i, brottas i idag. Och Thomas har varit inne på det här redan innan. Att, alltså det finns massa idéer, föreställningar kopplade till det här. Nummer ett är väl då att det finns bara två kön som är oss tillhanda. Män och kvinnor. De här ska också ha speciella egenskaper som du visade i dina bilder bland annat. Män ska vara starka, hårda, aktiva, så ta kommandot. De ska ofta också vara, de här egenskaperna är ofta varandras motsatser.
Män starka, kvinnor svaga och så vidare. Män långa, kvinnor korta. Vi har också olika attribut, liksom kroppsliga attribut kopplade till de här könen. Alltså du ska se ut som en kvinnlig kvinna, du ska se ut som en manlig man. Jag tror alla här är med på vad vi rör oss i. Och det här är så etablerat hos oss. Vi ser det direkt. Det finns överallt, normerna. Vi kan bara genom att titta på den här bilden säkert säga vilka kön de här barnen har. Ja, när man tänker efter så ser man ju på den där jäveln till exempel. Det är ju totalt omöjligt. Du kan inte veta vad det där har för kön. Det har bara att göra med kläderna de har på sig. Egentligen. Men det här är utgångspunkten då. Heteronormen. Som bygger på det här att det är bara män och kvinnor som är så att positionerna är mot varandra. Och den sista, som kanske är viktigast i det här sammanhanget när vi ska ta reda på om kungen är mer, om man kan vara mer heter än kungen, det är att de här könen ska också ha sexuell attraktion mot varandra. Syftet med alltihopa är det där. Vi ska också komma ihåg när vi ger oss kast med det här att det här, det är inte fel. Egentligen. Det är inte fel att vara heterosexuell. Normer egentligen är ju bra. Det måste vi komma ihåg. Normer gör ju så här att vi kan sitta här inne tillsammans och prata och diskutera med varandra. Börja inte spotta varandra i ansiktet helt okontrollerat för vi inte tycker som någon annan. Det är ju normer. Det är de här osynliga reglerna och även synliga regler på hur vi ska upprätthålla vårt samhälle. De är bra på det sättet, men när de börjar bli begränsande, vilket de kan göra också, då bör vi kika på dem ordentligt och se, är det här verkligen vettigt? Och det är det som är lite syftet med hela projekten här. Ditt fotoprojekt, Thomas, och hela den här wiki-verkstaden är, vem bestämmer historien egentligen? Vi måste börja vrida och vända på det här lite grann. Och jag tänkte mjukstarta lite med de problem vi sitter på i museer när det gäller såna här saker. Och det mjukstartar jag med något hårt. En rustning. Och det här är Erik den 14:s rustning. Vi vet att han haft på sig den här vid ett speciellt tillfälle. Han höll inmarsch i Stockholm 1560-tal. Han har varit nere i Blekinge och slagits mot den förhatliga ärkefienden. Som är Karl den 9:e. Var det någon som sa det där borta? Nej. Det var du. Nej, han har varit ner och slagits mot Danmark. Han har med ganska misslyckat krigståg. Han har med sig lite krigsfångar hem. Det ska hållas inmarsch i Stockholm. Då sätter han på sig den här fina rustningen. Man smäller upp i Gamla stan. Våder, tapeter som man smäller upp längs väggarna, husfasaderna. Man bygger upp en triumfbåge av trä som Erik rider in igenom. Och efter sig har han alla krigsfångarna. Och så har han på sig den här rustningen. Erik vet naturligtvis att det finns danska spioner i stan som ser det här spektaklet. Och han vill att de ska titta extra noga på rustningen. Och det ska vi göra. Här är detaljbilder från själva rustningen. Motiven består bland annat av djur, blommor och så vidare. Och centralt placerat på kartuscherna på bröstharnesket så har han avbildningar utav två halvnakna damer. Och den här rustningen den brukar vi använda i många sammanhang, bland annat vår pedagogiska verksamhet i Livrustkammaren, där vi då ställer frågan, vad är det vi ser på rustningen här egentligen? Och de allra flesta ser just två halvnakna damer. Syftet med den här rustningen är att skrämmas. Ja, man kan ju bli rädd för halvnakna damer. Det är mycket mer att man kan bli det. Men de här halvnakna damerna här, det är inte vilka halvnakna damer som helst. Utan det här, det är amazoner. De fruktade krigarkvinnorna från den grekiska mytologin som var så läskiga så de skulle av sina bröstet för att lättare kunna skjuta med pilbåge. Vad Erik försöker visa med rustningen här, det är att han härstammar från amazoner egentligen. För på 1560-talet så har man väckt idén i Sverige att amazonerna, det är de som ger upphov till goterna. Det här krigarfolket, PR-följet som bidrar till romarrikets fall på 400-talet. Goterna, de kommer från Sverige.
Man pekar ut specifika platser i Sverige på 1560-talet. Var kommer de ifrån? Jo, de kommer från de här tre kullarna utanför Uppsala. Gamla Uppsala. Jättebra plats. Därifrån kom de. Det är urhemmet. Det är urhemmet. Så vad Erik försöker visa är att han härstammar i direkt nedstigande led från amazoner och goter. Och där står han, 1560, stor krigarkung. Frukta mig, om ni törs. Det här, det blir ju helt obegripligt för oss idag när vi står och tittar på rustningen och har det här med oss. Vi kan inte koppla riktigt. Och tillbaka till frågan. Kan man vara mer heter än kungen? Hur gör vi då när vi rör oss med det här heterofluffet kopplat till kungamaktens uttryck? Och då ska vi komma ihåg att när det gäller kungamakten så vilar kungamakten på tre stycken grundvalar. Och det är nummer ett, den är patriarkal. Alltså att kungen är fadern. Undersåtarna är barnen. Alltså att det är en särskillnad däremellan. Den vilar också på idén om kunglig särart. Att kungligheterna är någonting annat än alla andra. På 1500- och 1600-talet till exempel så betraktades kungligheter som närmast heliga. Ni fick absolut inte röra vid en kunglighet överhuvudtaget. Skulle ni prata med en kunglighet skulle ni helst inte titta personen i fråga i ögonen utan titta lite vid sidan om. Sådär. Och den här idén om att heligheten, det bygger just på idén om att kungligheter ansåg man hade två kroppar. De har dels en egen kropp, den som blir gammal, sjuk och dör, den fysiska kroppen. Men sen har de också en annan kropp, den konungsliga kroppen, den som går vidare till nästa kunglighet. Därav de här uttrycken till exempel, kungen är död, leve konungen. Att det hela tiden vandrar vidare, den här kroppen. Och där kommer då det tredje grundvalen in, dynastisk kontinuitet. Du ska ha ett antal kungligheter i släkten bakåt som den här kungliga kroppen har vandrat igenom. Och vad händer då när det här inte riktigt fungerar? Den här dynastiska kontinuiteten är ju intressant idag också för att alltså, ja, kan man vara med hetero än kungen? Alltså idag, tittar vi på kungafamiljen idag så är det så att de har ju i princip bara en enda uppgift. Och det är att reproducera. Jag ska vara ärlig så är det så. Det är inget annat. De ska föda barn och vi ska titta på de här barnen. Men om det där inte riktigt fungerar så händer andra saker. På bilden här har ni Gustav den tredje och jag vet under Stockholm Pride senare år eller föregående år säger man, då brukade under Pride-paraden bland annat läggas blomsterkransar vid hans staty nere på Skeppsbron. Och anledningen till att man gjorde det är bland annat för att han anses vara en väldigt queer kung. Lite av en förebild på det sättet. Han är också en av anledningarna till att man lägger blomsterkransar är att han avskaffade dödsstraffet för det som kallas sodomi. Och sodomi är ett luddigt begrepp i lagstiftningen på 1700-talet. Alltså det innefattar mängder av olika sexuella handlingar. Utomäktenskapliga sexuella handlingar, otrohet, det kunde vara sodomi, massa saker. Sexuella handlingar mellan personer med samma kön kunde vara sodomi, men det är massa olika saker. Man avskaffar dödsstraffet, brukar man säga. Det är inte riktigt sant, för han gör inte det, utan han gör så att han säger att inga dödsstraff ska utfärdas utan kungens tillåtelse. Och han utfärdar inga dödsstraff för sodomi överhuvudtaget. Men han är ett bra exempel när man kikar på det här. Vad händer när det inte riktigt fungerar? Det här heterosexuella. Att skaffa barn på ett heterosexuellt sätt. Gustav III har enligt ett arrangerat äktenskap egentligen gift sig med den danska kronprinsessan Sofia Magdalena. Och det ni har här är deras bröllopsdräkter. Syftet är naturligtvis politiskt att sluta allianser mellan Danmark och Sverige. Men också att få den dynastiska kontinuiteten att gå, att skaffa barn här. Det här funkar ju inte riktigt. För Gustav III
har inte det här intresset att skaffa barn med en kvinna på ett heterosexuellt sätt. Egentligen. Han kritiseras lite av det, för det här av sin samtid, men inte på det sättet vi tror. Vi skulle kanske idag beskriva Gustav III som homosexuell. Men det är lite felaktigt. För att vid den här tiden så existerar inte de här begreppen heterosexuell, homosexuell på det sätt vi tänker oss. Heterosexuella personer på 1700-talet, det var folk som var översexuella egentligen. Det var fult att vara heterosexuell på 1700-talet. Homosexualitet fanns inte riktigt som begrepp överhuvudtaget. Om man tittar på något annat. Det som man kritiseras för, det är den sexuella handlingen. Att ha sex med en person av samma kön. Det var man lite kritiska till. Och just i kungens roll här så handlar det om att han inte får till det. Man får ingen tronföljare egentligen. Och man försöker väldigt länge här, Sofia Magdalena och Gustav III, men det går inte. Och till sist går man in och rent handgripligen hjälper Gustav III att genomföra en heterosexuell kärleksakt. Som en avelshingst i princip. Ja. Nu tog jag med en direkt här. Ja, det här, den direkten har han blivit skjuten. Jag undrar också varför jag är med den här. Men. Vi hoppar vidare i ett annat exempel som kanske är mer känt här. Och det är exemplet Kristina. Kristina, dotter till Gustav II Adolf, store svenska krigarkungen. Hon är 6 år gammal när pappan går bort 1632 vid slaget vid Lützen. Där känner alla till här, ja. Bara nicka annars och håll med. Det kommer man alltid långt på. Kristina. Här är det ju så att på 1600-talet när Kristina föddes, då ansågs kvinnor vara lite oberäkneliga. Kvinnor ansågs som ständigt kåta. Farliga att göra med överhuvudtaget. De var oberäkneliga, hysteriska och så vidare. Nu är det ju så att när det gäller kungamakten så går dynastiska kontinuiteten före det här. Man har redan innan Kristina föds ändrat grundlagen, successionsordningen, så till att det var både manlig och kvinnlig tronföljd i Sverige. För att säkerställa att det ska finnas en dynastisk kontinuitet. Pappa Gustav och hans hustru Maria Leonora, de har redan fått 2 barn före Kristina. Men båda är dödfödda. Så när Kristina kommer ut och är levande så blir pappa Gustav överlycklig. Säger till alla att hon ska bli nästa kung av Sverige. Och det blir hon också. Men det är en liten resa dit. Ja, det var en häst plötsligt. Det här är hästen Streif. Sveriges mest kända uppstoppade häst. Alla kategorier. Det finns inte många andra uppstoppade hästar heller. Det här är den häst som Gustav II Adolf red på när han dog vid slaget vid Lützen 1632. Den står idag uppstoppad i Livrustkammaren och är en av anledningarna till att Sverige kallas, eller Livrustkammaren kallas för Sveriges äldsta museum. För där är startskottet. Man placerar in den här typen av hjälteföremål kopplade till Gustav II Adolf. Och det gör man på grund av Kristina, skulle jag säga. Den där tar jag tillbaka. För vi har en tronföljare, hon är 6 år gammal, hon är ganska liten och hon har fel kön. Hon ska ju helst vara en man här. Så någonting måste göras. Så man börjar med det som kallas för projektet Kristina kanske. Eller jag brukar kalla det för det. Man ska fylla Kristina på något sätt med faderns positiva manliga egenskaper istället för de här negativa, konstiga, kvinnliga egenskaperna. Och det sätter man igång med direkt egentligen. Hjältekonungens häst ska ställas ut, allting för att säkerställa att man samlas kring något. Och det man ska samlas kring är Kristina. För att i dagsläget så kan det tyckas jättemärkligt här att man överhuvudtaget gör det här. Alltså 1632, slaget för Lützen. Gustav II Adolf går bort, en 6-årig flicka som tronföljare. I det här läget väljer Axel Oxenstierna och kungens gamla rådgivare, nu Kristinas rådgivare, att stoppa upp en häst. Man kan ju tycka att det var lite allvarligare saker att pyssla med. Men det de gör är att de börjar bjuda in folk från kontinenten. Och till Tre Kronor, till Livrustkammaren. Man visar upp hästen.
Och här vill man att de som ser hästen, de ska se någonting. De ska se hästen, de ska se sadeln, men sadeln är tom. Ryttaren saknas. Om man skulle minnas det offer som Gustav II Adolf gjorde när han stred för den sanna evangeliska läran. Och hjälpa Kristina här. Något att samlas kring. Att skapa sådana här vi och dem-känslor. Och det där känner vi än idag att det är väldigt effektivt att hålla på med. På olika sätt. Vi samlas kring ett vi här. Och per automatik så utesluter du ett dom då också. Det där leder aldrig åt ett bra håll. Så det ska man vara försiktig med. Men Kristina, hon ska bli kung. Hon får den uppfostran som en kung ska ha. Och här har vi ett... Vi har väldigt få plagg, föremål kvar från drottning Kristina i Livrustkammarsamlingen. Och det finns anledningar till det. Men det här är ett klänningsliv som hon hade på sig när hon var 2 år gammal. Och vid 2 års ålder då startar man egentligen hennes kungliga uppfostran. Hon får lära sig rida, skjuta, flytta med på kartor och så vidare. Hon drillas till att bli kung. Och jag brukar ibland höra, bland annat från skolhåll, där de säger att Kristina uppfostras till att bli pojke. Ja, jag skulle säga att det är ingenting mer felaktigt. Kristina uppfostras till att härska. Det är en helt annan sak. Hon uppfostras inte till ett kön på 1600-talet, utan uppfostras till en funktion. Och det kan vara väl värt att komma ihåg det. Skjuta, som sagt, här är delar från Kristinas röstkammare. De saker vi har kvar i röstkammarsamlingen, de är framförallt från Kristinas kröning. 1650 så når det här projektet, utbildningsprojektet når sin fulländning. För då kröns Kristina till kung av Sverige och alla dess underliggande provinser i den största fest vi har skådat i Sverige. Och så jag lovar att vi någonsin kommer att skåda. Alla som gällde i Sverige vid den här tiden, de samlas i Ulriksdal, här norr om Stockholm. Man har på sig sina bästa kläder, sina finaste riddjur, de har med sig alltihopa. Och så startar man en parad, en inmarsch in mot Stockholm här. Och Stockholm 1650, det är ju bara Gamla stan. Staden är ju inte större än så. Så när den första i den här paraden kommer fram till stadsporten, nu pekar jag så här lite åt olika håll, vilket är helt obegripligt för de som följer oss via livestream. Så här, var är vi? Men däråt ligger slottet. När den första kommer fram till stadsporten vid Västerlånggatans början, då har den sista ännu inte lämnat Ulriksdal. Och kikar man på en karta så ser man att det är över en mil lång parad som kommer gående här. Svenska flottan ligger åt det hållet i Saltsjön och skjuter kanonsalut så att krutröken ligger som en dimma över stan. Vi har ögonvittnen som beskriver att man knappt såg handen framför sig. I paraden går det musikanter som slår på silverpuker, blåser i silvertrumpeter. Och man bjuder befolkningen i Stockholm på mat. Helt stekt kröningsoxa, alltså stora oxar som har fyllt med kyckling, får, alltihopa. Och för att vara säker på att alla ska riktigt roligt också, så man smälter upp 2 stycken fontäner utanför slottet som sprutar rött och vitt vin som alla får dricka av. Ja, det blir naturligtvis ett enormt fylleslagsmål. 8 personer dör i samband med det här. Men man festar faktiskt 50 dagar i sträck för Kristina ska bli kung. Mitt i alla de här festligheterna så tar sig Kristina i en annan position fram till Storkyrkan. Där tar ärkebiskopen emot. Ärkebiskopen placerar kronan på Kristinas huvud. Och det här, mina vänner, det är en religiös ceremoni. När Kristina får kronan på sitt huvud, då visar det att hon har fått sin makt av Gud. Hon är endast underställd Gud, ingen annan. Och då förstår ni vad som sker när Kristina 4 år senare tar av sig kronan egentligen och säger nej tack, jag vill inte vara med längre. Jag vill göra någonting annat. Hon avsäger sig det uppdrag hon har fått av Gud. Gör man på det sättet? Nej, det gör man inte. Men Kristina gjorde det. Och det är det här som gör Kristina så intressant. Vi går tillbaka bara en liten stund. För att här har hon en kvinna i mitten av 1600-talet som går sina egna vägar, fattar sina egna beslut, uppträder precis som hon själv vill. Och det här har eftervärlden uppfattats som ett väldigt manligt beteende. Märkligt. Och man börjar spekulera i, varför gör hon på det här sättet? Varför? Kan det vara så, börjar man på 1930-talet säga till varandra, kan det vara så att Kristina i själva verket var man? Att Kristina var född med penis av någon anledning. Och det är det som gör att hon gör på det här sättet hela tiden. Det måste vara den enda rimliga förklaringen. Och den här teorin som kommer på 30-talet, alltså når väl sin kulmen när man
1965 väljer att öppna Kristinas grav. Och nu tänkte jag försöka visa den här filmen från gravöppningen 1965. Vi får se om det går här. För det där hade du lite problem med förut. Tack. Nu händer det något. Här kan jag säga nu när vi står bland annat i Nationalmuseums lokaler så var Nationalmuseum med på det här. Det är de som har filmat. Nej, det är det inte. Det blir rättighetsproblem här annars. Men den här gravöppningen den sker med Vatikanens godkännande. Alla religiösa ceremonier som ska genomföras med en gravöppning genomförs. Gravöppningen som nu börjar fladdra leds av en professor Hjortsjö från Lunds universitet. Han är professor i anatomi. Den officiella anledningen till att man gör det här är att graven är i dåligt skick och man ska flytta på den. Men det blir ganska snabbt uppenbart att det finns andra anledningar till att man gör det här. För det första Hjortsjö gör när han får fatt på Kristinas kvarlever är att han röntgar dem. Och det han röntgar det är bäckene och skallben. Vilket är de delar av kroppen som anses kunna bäst identifiera eventuellt biologiskt kön. Så han är där 1965 för att ta reda på om Kristina är man eller kvinna. Och ni kan säkert gissa vad han kom fram till. Vad? Kvinna naturligtvis. Det hade alla kunnat berätta för honom innan han genomförde det här. Egentligen. Men det här visar hur långt man kan gå när man inte passar in i det här heterofluffet. Kristina, vi får inte fatt på henne för hon passar inte in i vår bild av hur män och kvinnor ska agera mot varandra. Det normala beteendet, det måste vara någonting annat, måste förklaras på något annat sätt som något abnormt, något konstigt, något märkligt på något sätt. Här går han nu väldigt vetenskapligt tillväga in med dammsugare i graven. Och det är det här vi råkar ut för när, alltså som jag sa, normer är ju bra, det ska vi komma ihåg, men de kan ju leda till den här typen av begränsande och tvingande beteenden. Och det är det vi ska försöka jobba lite med här. Wikimedia och Wikipedia är ju den största uppslagsboken vi har idag. Söker ni på någonting så är det första som dyker upp i det som står där. Så det är ju väldigt normgivande det som står på Wikipedia. Och det är därför jag och Livrustkammaren bland annat väldigt gärna är med på den här typen av evenemang. För att kunna skjuta på det här. Vem berättar historien? Vems är historien egentligen? Vi tappar någonting om vi hela tiden sitter kvar i heterofluffet och kikar på det förflutna från det. Det hjälper oss inte. Ja, nu blir det lite längre än 2 minuter. Så, men nu kommer de en klon här snart, för nu kommer de öppna själva kistan. Det ni kommer se, det är inte Kristinas ansikte, utan det ni kommer se, det är ja, inte än då. Den här är 5 minuter. Det är den så kallade silvermasken, alltså den mask som ligger ovanför Kristinas ansikte. De kommer. Men det här visar ju på hur viktigt det är att vi balanserar det hela tiden. För annars kan du hamna i sådana här saker att vi tills går ner i människors gravar för att diskutera just den intressanta frågan. Är det en man eller en kvinna? Eller är det något annat? Om det är intressant var jag ironisk då också. Jag missade det. Och nu kan man vara mer hetero än kungen. Vad har vi kommit fram till när man har sagt det här då? Egentligen? Ja, nej, kanske. Jag håller med dig. Jag skulle säga nej. Man kan inte vara mer hetero än kungen egentligen. För själva funktionen här är att reproducera. Det ska vi inte glömma bort. Vi kan ställa oss frågan idag också. Om kronprinsessan Victoria hade valt att gifta sig med en Daniela istället för en Daniel. Vad hade hänt? I successionsordningen så står det uttryckligen att de som har tronföljdsrätt det är manliga och kvinnliga avkommor av ätten Bernadotte. Egentligen. Så att redan en adoption kan vara besvärlig på det sättet. Eller inseminationer, det ska väl liksom vara något annat. Men det går nog ändå. Men om man då
bekänner sig till ett annat kön än man eller kvinna. Då börjar vi helt plötsligt fladdra. Då får du inte vara kung av Sverige längre. Såg vi Kristina där nu? Ja. Bra. Men med det ska jag tacka för mig, för jag drog över tiden. Förlåt. Tack.